Hej, jag heter Jimmy Flink och jag är kursledare för certifierad lead developer. Leadrollen är relativt ny i IT-branschen, men den håller på att etableras. Det ser man inte minst på att den efterfrågas allt mer i rekryteringsannonser. Även om ni idag inte har en lead där du jobbar, så brukar man känna igen den personen på att dit folk går när de har frågor. Dels såklart för att han eller hon kan mycket, men också för att det finns en vilja att dela med sig och hjälpa andra. Du kanske idag funderar lite över din karriär och vad som är nästa steg. Om du gillar systemutveckling och programmering och vill fortsätta med det, samtidigt som du kanske vill ta ett lite större ansvar, ja, då kan leadrollen vara någonting för dig. Genom att gå kursen så får du ett paket av kunskap som dels befäster din allmänbildning inom systemutveckling, såsom agila metoder, testdriven utveckling, funktionella språk och continuous integration. Dels så ger vi dig verktyg och metoder inom lite mjukare områdena, såsom coachande ledarskap, gruppdynamik, pedagogik och presentationsteknik. För som lead så är det inte din kunskap som är det absolut viktigaste, utan att du kan kommunicera och sprida den till andra, både inom teamet och till andra roller i organisationen. En smart lead får andra att växa helt enkelt. Så oavsett om du idag har en formell leadroll eller inte, så kommer du komma tillbaks till den egna organisationen och agera lead. Det kommer märkas att du varit på kurs. Du kommer ha en fräschare syn på systemutveckling. Du kommer ha en vilja att förändra och utveckla ditt arbete. Ja, i alla fall så är det vad tidigare kursdeltagare påstår. Och dessutom säger de att det är kul att gå på kurs och man lär sig minst lika mycket av varandra som av lärarna på kursen. Så hoppas vi ses på kursen, och vill ha mer info så kolla in webben och fråga gärna. Tack för mig.